Jag ska avrunda de här båda till en decimal. Så jag skriver ungefär lika med det här. Och så tittar jag på första decimalen, det är en fyra här. Så tittar jag på nästa decimal som är en sjua. Och sjuan den är ju fem eller över. Så det betyder att den här fyran avrundas till en femma. Så 1,473 meter är ungefär detsamma som 1,5 meter. Sådär. Och det här 1,846 meter ungefär lika med. Tittar på första decimalen här och så ser nästa som en fyra som betyder att den här åttan ska bibehållas. Så det är ungefär 1,8 meter.